Älskade lyssnare, bonusmaterial denna vecka är allmänna reading och vägledning inför vecka 47. Den här gången med Änglatarot, Orakelkort och Li Sigers healingkort. Och jag heter Tanja Dyredand och är i medialitet när jag drar korten och kanaliserar bara för dig, älskade lyssnare. Första kortet jag drar så säger jag som Li Siger brukar säga att denna vecka är en bra vecka för att släppa taget. Se över vad du behöver släppa taget om. Kanske är det gamla programmeringar, negativa tankar eller annat som ligger och skaver, som inte längre är dig till gagn. Se om du denna vecka kan tacka för de här insikterna som detta har gett dig för att du sedan ska kunna gå vidare. Denna vecka är också en bra vecka för acceptans, att se över vad du behöver acceptera. Du är helt okej okay och detta är helt okej okay nu. Att acceptera är inte att resignera. Att acceptera är att se saker för vad de är utan att gå in i känslor kring dem. Så se om du kan denna vecka Se över vad du kan acceptera i ditt liv. Du kan själv sedan välja och bestämma vilken riktning du vill ta framåt. Kom ihåg att det är du som är den starkaste kreatören som finns och du kan skapa precis vilken tillvaro du själv vill. Du är alltid hållen, du är alltid omhändertagen. Korten ger dig även att sätta gränser. Så denna vecka är en bra vecka att sätta gränser. Se över vad du behöver tacka nej och tacka ja till. Och kom ihåg att ta hand om dig extra när du sätter dina gränser. För det är precis vad du gör. Du tar hand om dig. Du ger dig själv lite extra kärlek då. Fundera på när du sätter gränser mot andra men också när du sätter gränser mot dig själv det vill säga när du sätter en gräns för att eh, inte förminska dig själv säga elaka saker förminskande saker när du ältar eller har rädslor. Så se denna vecka om du kan eh, se över vad du sätter gränser för och ta hand om dig lite lite extra just denna vecka. Älskade du. För kom ihåg att du är Magisk, du är fantastisk. Glöm aldrig det.